Okay, du har varit här i Oslo idag för att prata om hur eh, du berättar historier i amnesia -spillande. och Det handlar ju då mycket om att, att skrämma spelare. Kan du säga lite om, om, om hur du går fram för att eh, framkalla den typen av i Amnesia-spelen hos spelarna? För det liknar ju inte andra skräckspel. Du vill veta vår uh, secret sauce, är det det man säger? <laughs> Nej, men uh, ljud i horror är väldigt viktigt. Altså, bygga upp en förväntan eller en... Eh, låt spelaren faktiskt föreställa sig vad det är som sker istället för att visa upfront front rakt i ansiktet på det. Vi jobbar mycket mer med den psykologiska aspekten på det sättet. Att, att låta spelaren bygga upp, om de hör ett skrapande ljud eller vad det nu är för någonting, att det är det. Um, det tror vi är en mycket starkare uh, kraft än, än att faktiskt slänga upp någonting som är gory eller ser läskigt ut eller sådana saker. Plus att det, det är inte lika kul att se det två gånger eh, som att spela igenom en, en grej där du faktiskt får uppleva liknande eller som i det senaste spelet, Amnesia the Bunker, där det faktiskt är mycket mer dynamiskt och du får faktiskt ganska olika upplevelser också. Ljud. Också om du tittar på hur du kan få saker i miljön att spela in, som till exempel att du faktiskt kan äm, låta spelaren höra från ett hål i väggen att det sitter någonting och andas. Äh, äh. Men sen i grunden tror jag det handlar om, vi pratar faktiskt en del om det på studion, att det handlar om att få nästan som en sekvens eller en, äh, en bild, eller en liten, jag brukar kalla det för en liten film i huvudet om hur man vill att saker och ting ska utspela sig. Man har ett moment redan långt innan det är implementerat hur man kan se det framför sig och att faktiskt nästan rent höra och, och känna på den upplevelsen i sitt eget huvud, vilket eh, låter kanske konstigt. Men om vi tar som exempel Amnesia the Bunker så hade jag ganska tidigt den här att jag vill att du ska vara där ute, du ska försöka, du ska hitta ut från bunkern, du är ute och springer i de här korridorerna och så helt plötsligt så bara Boom, blir det svart och du hör ett skrik och du hör ett monster komma ut, ur, ut och börja gå i gångarna. Och du har den här ficklampan som är så högljudd och allting sånt och du tänker, okej, okay. I'm in the shit. Alltså den, det är ett riktigt horror moment. Och det, det styr ju allting. Det styr att vi ska ha en generator som vi ska fylla med fuel. Det styr att vi ska vara ute och ha intressanta saker, vara motiverade att faktiskt söka efter saker ute i miljön. Eh, vi måste ha ett dynamiskt monster som agerar på ett sätt som är intressant. Det är massa sådana grejer. Så de styrs av de här små momenten. Jag kan ta ett annat exempel, i det här med pistolen, att du måste, det tar lite tid att plocka fram pistolen, kolla hur många kulor jag har kvar. Jag menar du kanske har hittat en kula ganska nyss men du kommer inte ihåg ladda det den kulan i pistolen eller inte och det här är ju ett försvarsvapnet kan ju ge dig lite tid mot monstret så hör du monstret komma närmare och du sitter där bakom en hylla och tänker okej okay, jag ska skjuta men ladda det alltså det är ju sånt riktigt du vet horror movie moment och du får in såna saker och låter det styra då blir ju det här taktila med pistolen allting alla de moments faktiskt kan ge en massa olika direktion för, för hur spelet ska spelas nu har det ju kommit många Amnesia-spel och det är en väldigt långvarig och populär serie. Uh, The Bunker var ju det första spelet som du hade huvudansvaret för från början. Hur var det att både på måte, sitta med ansvaret för att följa upp en serie som många har ett förhåll till och att tillföra uh, något nytt? Mm. Alltså jag är lite dum på det här sättet. Jag, jag har stängt av många av de där presskänslorna. Så att, alltså jag tror i och för sig att det var underlättade väldigt mycket för mig att jag fick ta över Rebirth. Då hade jag inte samma press, för det var inte jag som la storyn och de grejerna. Inte den övergripande, vad ska ske i det här spelet. Det var inte jag som satte det och då kände jag att nu ska jag bara fullborda detta. Då var inte pressen på mig på samma sätt. Och Bunker var mer det här, vill jag, det här skulle jag vilja göra. Och sen, helt ärligt, en till två månader, vi har visat upp gammalt material från tidiga prototyper och det är inte så stor skillnad mot hur slutliga spelet blev. Eh, så väldigt snabbt märkte vi att det här är riktigt, riktigt roligt. Och, och, och sen tog det två år att färdigställa spelet. Men, men jag menar, det, får man sån typ av feedback, både från teamet, från, man känner det själv, alla de aspekterna, då, är det inte, då, då tänker man inte så mycket på pressen i slutändan. Det är stora skor att fylla men samtidigt, det är in, jag vet inte. Jag ser bara, ser bara fördelar med det. Alltså jag, jag, jag tror inte man som människa mår bra av de, de, de negativa tankarna att nu ska vi uppfylla några skor, de kommer aldrig att gagna mig på något sätt. Nu nämnde du i presentationen också att Frictional är i en lycklig situation med att man har en sund ekonomi och kan ta val baserat på vad man själv har lust att göra. Mm. Är det fortsatt tillfällen? och I 2024 läser man så mycket om hur hårt press spelbranschen är under om dagen och det är nedskärelser och uppsägelser överallt. Hur förhåller du och Frictional sig till det? Det är inte vilda västen på Frictional där vi bara tar beslut och säger det här vill vi göra nu, utan vi, vi lägger mycket vikt i det. Vi analyserar sakerna, vi vill att det ska vara. Vi tittar på dem från ett från en finansiell lins alltid, inte bara känslor och så. Men fortsatt ja, vi är i en bra position. Alltså, vi, har, vi har ju släppt Amnesia Dark Descent, Amnesia, äh, Soma. De är ju fortfarande väldigt bra säljande spel alltså, och det är ju få förunnat att ha den backbonen, att det kommer in konstant pengar från en backlog som nu är 14 år gammal med, med The Dark Descent. Så vi är ju en två tvåprojektstudio nu. Så vi, vi är 34 personer ungefär som jobbar fulltid och så har vi ett projekt som är i produktion, ett projekt som är i pre production. Vi ska aldrig ha två projekt i produktion samtidigt och så har vi våran egen motor dessutom som vi utvecklar. Så allt det gör vi på 34 personer och jag tror att under covid och de problemen som uppstod där det problemen som nu uppdagas det är ju att många växte då och det handlade om att växa studier som växte 50-100 personer och bara för växandets skull medan vi sa vi tar in en eller två personer där vi ser att vi behöver det och det, det gör att vi inte är lika känsliga för den här det är nog väldigt dyrt att ha en studio nu på, när räntor har gått upp och inflation och löner ska betalas högre än tidigare och sådana grejer om man nu har växt för mycket i den perioden in i detta här så kommer ju begreppet att risiko, det att våga ta chanser och med det också kanske driva spelmedia vidare. Det är ju en ganska stor sådan och hos många av de stora publisherna akurat nu. Är detta här med att ta risk, ta chanser, göra sin egen ting, något har ett bevisst förhållande till, något ni medvetet söker efter och önskar och tillföra spelmedia som sällskap? Ja, det tror jag. Alltså det kanske är kopplat till det som jag var här och pratade om idag egentligen. Men för mig i alla fall personligen. Just det här med att det går vi, vi är fortfarande i ett så tidigt skede i spelbranschen när det gäller hur vi kan utnyttja de unika aspekterna som gör spel unika när det gäller narrativa spel. Så jag menar det finns spel som är competitive och sociala, alltså Fortnite eller vad det nu är för någonting. Alla de, de spelen, de har ju sin plats. Men om du pratar om ett narrativt spel som är våran nisch, liksom, då tycker jag att vi, vi vill prova och tänja gränserna just när det gäller att, att få så mycket agency, få så mycket, att spelaren faktiskt känner den här narrative immersion som, som jag pratade om, att man känner sig så delaktig i narrativet i spelet att man, att man nästan glömmer bort att det är faktiskt ett spel man spelar. Så, och där måste man ta risker för att det är inte så många som pushar de gränserna tycker jag. Och jag hoppas att fler kommer att göra det så att vi vi slipper vara de enda som tar riskerna. Jag säger inte att vi är de enda. Det finns en massa andra spel. Men, men, men där vill vi vara med och, och, och tillföra vår del i alla fall. Om man säger så. Men samtidigt tycker inte jag, det, jag tycker nästan det är mer risk att försöka göra något som någon annan har gjort redan. För att vad är gränsen för vad du ska göra bättre? Och det är inte alltid säkert att även om du gör det bättre kanske du inte kan ta över deras spelar bas för det. Jag menar, du, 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 de kanske fortfarande, spelarna kommer föredra att spela det spelet för att de är vana med det spelet eller vad som helst. Så att, ja. Det är kanske en lärdom som uh, spelbranschen kommer till att ta om lite också. Att det, det är inte alla Games as a Service-spel som kommer att bli en jättesuccé, för det var ett annat Games as a Service-spel som var en succé kanske. Ja. Um, jag lite på att du kan säkert inte säga så mycket om konkret uh, vad Fictional uh, jobbar med och kommer med och sånt, men kan du säga lite om, uh, är det några områden inför uh, spelutveckling, historiefördelning, som du har lust att utforska i, uh, i det ska jobba med? Jag vill helt klart utforska det området som Bunker utforskade med nu. Alltså att lita på spelaren. Många olika lösningar på problem. Alltså lite, ska vi kalla det bara för att sammanfatta Immersive Sim-delen. Alltså folk kallar ju Bunker för Horror Immersive Sim. Och det är ju kul, det var inte tänkt så. Men det insåg vi efteråt. Wow, vi har ju nästan gjort ett Immersive Sim. För det är just möjligheterna och att man tar världen på allvar. Det vill vi gå ännu hårdare på och skapa mer eller jag vill det. Skapa mer möjligheter för spelarna att uttrycka sig. De bitarna. Så ja, det är ju vad jag vill lägga min tid mer på. Men sen har vi ju två spår och det ska vara viktigt att just den som är creative lead brinner för sin idé och därför så, så tänker jag låta vara osagt vad som ligger i pipen här. Men men det är min det tycker jag hade varit kul att utforska mer på det, det spåret. Det är många som frågar om eh, mer zoomar. Vi vill se på en måte, den, den sidan av Friktional mm. bli utforska mer. Mm. Uh, har ni snackat om det? Har du något att säga om det? Är det ett svar till de som frågar? Uh. Vi har snackat om det, uh, men jag har inget att säga om det. <laughs> För det är en sån... Uh, nej, tyvärr. Uh, vi måste vara lite hemliga med våra grejer, och allting, vad vi jobbar med. Vad vi har valt att gå ut med information om är att vi kommer väl ta ett litet steg bort från horror. Alltså, det, det, det kommer fortfarande vara obehagliga upplevelser, narrativa upplevelser, det kommer vara thrillers kanske och sådana grejer. Men det är inte samma fokus på horror eh, från de eh, närmaste projekten kan man säga. Jag är väldigt spänd på vad det betyder. Eh, kan du säga om när vi får veta mer? Nej, det är inte det heller. Men det är, inte, ja, det, det, det är ett tag men inte jättelänge. Så, så. Nej, jag får vara så försiktig med det där. Vi alltid, pratar alltid om våra PR-strategier och hur vi ska gå tillväga och sånt. Så att det, men stay tuned säger jag väl då.